Var inte så jävla lök och soft potatis. Nej, men jag har sagt att jag har sagt till mamma att jag känner mig dålig. Eller ja. Att jag känner att förkylningen börjar komma tillbaka. Jag liksom nyser av softa. Mm. Och liksom, och hon blir svinsur och säger att jag ändå ska gå och träna. Ja. Och så säger det att det kommer inte hända. Oj. Ska vi börja sätta lite då? Börja sätta. Hörru Robin? Ja. Och så tror hon att jag inte är dålig och väljer hellre att gamea än att gå till. Kör fokus. Fokus, ja. Kör vi piken eller? Ja, de pickar med på en pickar med någon. Ja. Rubikit. De pausar. Jag borde köpt armor, fuck. Nej, den passar inte. Kom den. Ja, det här då. Är du uppe i appan eller? Hur rund? Nej. Vi ska pika. Nere. Några med. Bomben. Två brand. Jag är i toppe. Ska jag skita på så här? Junior boostar dig. Nej, den kommer. Du är död. Va? Jag rottar. Bombe. Ja. Plant B. Men. En pool också. Många banan. Snyggt. Jag är kommande. Nice. Jag är kommande. Banan, en. Här är bara två sajt. En banan. Död banan. Jag ser ingen sajt. Snyggt. Bra. Bra gubbar. Fan vad lotto. Fan vad lotto. De är på att de köper Galilis och skiten alltså. Hur fan du bara går såhär så får du. Det såg så jävla weird. Fast det är 1-0 där uppe, vilket stod det konstigt. Anpaus. Fille som inte anpausat. Fille kanske är FK. Morsan. Knas. Morsan har internet. Mm. Är det värt att pausa då ens eller? Ja, de spelar med mig. Spela en M4 på mig då. Knas, gubbar. Hur lång tid tar det att få in en ny om Fille slidrar? Det beror på om det kommer någon eller inte. Fuck. Kör 2-2 eller bara? Ja. Mm. Jag kommer bara nöjd och backa av. Ja. Steps, second. Någon är det slope. Digel. En banan. Ser ingen appan. Kan vara closen. En backe. Det lovar att det är en här. Smoke med. Flash. Jag vet. Nej. Ser du åtta? Bra gammal. En dinkad, en dinkad. En pool. En är mörka. En nejda pool. Ingen vart av pool. En pool. En är pool. Jag är död. Jag är död. Sight och. Mörka, mörka, mörka. En mörka. Pelare, bra. Bra gubbar. Riktigt bra. Ligga av konstans så. Ja, kom igen kanske. Jag tar den. Jag behöver droppa i alla fall. Jag kan droppa dig. Jag kan ta M4 om du vill ha AK. Nej, jag tar gärna M4. Ska man se åt Fille och lämna matchen eller? Så att vi får in en ny eller? Ja, det blir ingen internet. Ja, precis. Han kan inte göra det. Nej, men jag tänkte om han förlorar. Tja! Hallå!
Botten, fuck. What the fuck? Ta botten, ta botten. Ja, bra. Second. Close. Bra. Dödligt. Nej. En är där. Eller när jag smokar. Second mid fortfarande. Nej, boiler. Fitta. Nej, han tar mig också. Boiler. Fuck, vad dolt av mig. En sight, så. Jag är död, ja. Appan, ja. Appan och sight. Jag sparar den här. Ja. Fan, grabbar! Ja, men alltså, det var så jävla tajm. Jag skulle bara byta vapen och så funkar inte min e-knapp på den. Så jag stod och spamma e på ingenting, typ. Jag kör dolt. Jag skulle nejda mid. Precis då blir Arvid smälld från app, eller från boiler. Så killen trycker mig och så hinner jag inte switcha vapen. Fyller det jidder hemma eller? Skojar eller? Ja. Skojar eller? Värslig eller? Ja. Kan ni hålla koll på vänster? Vi köpa eller? Ja, vi kan köpa. Fylle kan ju droppa en. De pet 50 med vitt. Rail. Fylle droppa. Filip. Let's go. Skitsamma. Gider jag. Ska jag boosta dig på korta? Ja, gör det. Jag smartar bara. Ja, uppe. Jag går close house. En banan? En second mid öppnade dörren. Jag smokar. Ja, jag hörde också. Kan vara dålig. Laying down smoke. Smokes B. Såg en hus jag rotte. Ja. Flash B. Han hoppade ner säkert mid nu. Okej. Eller har antagit att han försökt hoppa upp kanske men faila. Smoka lång. Ja, 4 mot 5 alltså. Det går jag rottar tillbaka. De rottar. Bra rätt. Bra. Bra snyggt. Rätt. Jag delar en till den. Kommer. Nu 50. Med. Ännu med. Kom B. Flash B. Ja. Ja, det är B. B. Ännu minus 50. Är de uppe eller? Ja. Jaha, de var uppe. Pool banan. Ja. Nej, 70 på en pool. Bra. Ännu fortfarande minus 50. Falle. Någon kan ju kuta dö och ta botten igen bara. Har ett vapen då eller? Spring ner med nöjd midden, alltså typ örat. Och Joe. Vad sa du bara, vad ska jag göra? Nej, nu känns. Spring ner med nöjd mid, ta botten. Mm. Botten stannar inte ens. Fucking retarded. Ja. Jävla idiot bot alltså. De är ute. Varför har de gjort så i spelet? Jag vet inte. Drinkad mid. Han backar nu mot Bajsrana. Står det slow. Varför har de gjort så att man, alltså, man har en bot och så lyssnar han inte? Ja, jag vet. Det är skitkonstigt. Men alltså, är de CP i huvudet eller? Ja, jag tror fan det. Det är sjukt att de inte går... De ska bara sitta spån. Ja, mer. Se åt botten nu. Och så att jag säger nej, liksom.
Jag är borta. Jag är så jävla bliven botten. Ja, alltså, jag orkar inte. Hon smakade lång här. Ja, han kom. Ja, det var botten. Åh jävlar, vi fick en ny. Ja, nu fick jag. Kör. Ta där. Bra. En flash? Nej. Jag är låg alltså. Nej. Så har jag mest sett mig mörka bara. Ja, jag har fått en ny spelare alltså i laget. Mm. Ja. Mitten. Ja. Vi smakar hus. Bra. En där. B. En B. Det är bara chilla för dig. Flash, smoke B, mollo B. Jag är vit. Inne B, inne B, inne B. Jag skjuter AK till mig. Två till B. En minus 60. Alltså, de hittar HS alltså. Flashar över. Båda borde ju vara sajt. Nej, en banan. Sista banan. Kan vara i hörnet där. Snyggt Arvid. AP3. Ja. Shit, vad ser ni på kameran i hörnet där? Jo, men vad fan, jag måste informera. Alltså, banan är banan. Han kan ju flytta sig en mil på den tiden som Arvid kom dit. Ja, jag trodde ju menar att han var där från början. Jaha. Ja, han var typ Sandberg från början. Vem vill ha avända? Jag kan ta och fika. Vart jag håller? Det håller långa, tror jag. Okej. Okay. Ska jag droppa den fyra till dig? Ja, är det. Shit, hon kan. Vår femtemans internetstrull. Fy. Mm. Då har vi dig. Ja, först. Vadå Alex, då får jag ringa operatören. Jag tog vit. B. Så hur fan kör ni på B egentligen? Va? Är det B eller? Nej, det är inte B, eller? Nej. Det är inte B. Pulsa dig. Nitat och flash. Aktivitet här. Jag är utsmortad. Ja, måla korta. Flasha. Såg en korta. Jag är på nu. De målar bra. Jag ja. De är framme. En hus. Bra. En till. Hus död. En till långt eller korta dinkad. Nej, två kort. En tryck igen. 98. 98 och 99. Seriöst? Ja. Bra, sista sajt. Sajt sista. Helt osant. 98 och 99, vad är det för jävla spel? Nej, det var inte as nice. Så jävla broken den här positionen när man har en AK och står så. Det är inte as broken, det är bara att skjuta HSR. Nej, men terroristen ser jävla klart. Man har sköt genom huvudet också. Säkert med? Ja. Nice. Jag pushar på BTS. Minus 50. Jag ser på. Inget mitt alltså. Ingen bro. Ingen second vad jag ser. Jag är slope. Kommer en B. Nej B. Jag har också slope. De måste hålla bakom mig om det inte blir något. En kall taggad. Ja, det blir jag garanterat. Där. En dinkad.
2 banan, en dinkad. En död. Han är fortfarande på min svampe. Bilden. Bra arven. Död, sista uppe banan. Sista är dinkad, tror jag. Var är det då? Vi går semisitter. Jaha, nu är man minus 30 bara, va? Robin, skulle du säga att du har trigger... trigger. Disciplin. Ja, trigger disciplin. Vadå? Du borde egentligen bara gömma dig. Bara skjuta som en kona direkt. Han ser till mig först när han har klivit fram till din vinkel. Den där skinnet i kampen. Jag drar fan. Låt han komma. Bra. Bra gubbar. Riktigt bra ekor gubbar. Ska jag inte. Bra hållna på B. Ty. Eller pikar rätt. Nej, det är mig idag. Sen är det. Jag kör lite med deficit. Jag spelar CT typ. Ja. Nejdet sen också. Mm. Är det där mur eller? Eller vägg? Ja, jag är där. Sätter med steps. Ja. Appan kanske? Ja. Han hade AK. Död appan. The boiler. En till appan tror jag. Ja. Care boiler. Håller du vinkel? Mm. Jättetajt vinkel. Mm. Steps mid. Vet inte om någon backar mot B. Du smokar på min kontakt va? Ja. Rotar du, rotar du. Bra. En till korta. Korta kommer nu. Vill du ha flash eller? Sista ja, fram korta. Jag gör med mig sight bara. Jag vill att vi kommer. Plant. Plantar, planta sight. Flashar en Arvid. Nej, 87, längst dess. Bortom lådan. Bra. Bra gubbar. Spara en AK. Dig. Balkong, tror jag. Spara vad ni vill bara, fuck Hannes. Spelar du skitvapen, Alex? Jag lägger AK här. Det är kit här också. Nej, jag tror att det är kit här uppe. Jag tar en dropp. Jag lägger det i Arvid. Ja. Au. Jag tar en köp, jag köper. Vart du? Eller vill du AV? Nej, nej. Kör den. Vad kallar du mig Big Fella? Okej. Mobbing. Mobbing. Alltså det är ett skämt. Fan det är ett skämt. Skit i pikar eller minus 6-3. Så jävla onödigt. Ja, de tog vapnet. Smoke. Först körde smoken och tog vapnet. Ja, jag är där. Minst 2B. Jag går långa så jag är rädd och brott. Kan vara grepp vänster. Mm. En taggad mid. En failad upp i appan tror jag. Okej. Okay. Jag går tillbaka sight. Jag kollar appan nu. Uff. Flash är korta. Jag är låg. Klo 3. Okej, vi borde säga vad. Jag har 13 HP. Ja, det också. Det var en close mid. Ja. Jävlar vad långt fram de var där.
fan hände där? Fick ni också att American Carnage är online? Nej. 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 Det bara så här, så här ringde till typ som jag alltså, typ ringde på Stripe typ så här. Så vart hon upp så här, American Carnage är online så. Fuck vad sjukt. Det var dyrt för oss. Jag kan droppa en farmas. Droppa öret. Jag kör benen. Jag vill testa. Ett, ja, jag köper. Bojan, kan du testa köra korta? Mm. Köp. De kör, Bojan, på korta. Mm. Jag har stått i vanlig post hela tiden, så att de väntar sig typ det. Så typ kanske boost eller defensiv typ. Ja. En på bron. Ska smörka eller? Ja, lägg snart. Det är minst smoky fortfarande där. Okej. Okay. Smoke. De eldade igen. Ett hus. Nu är de framme. Mm. Ja, lägg en smoke. Jag håller bara off-hang, det står inte håller vinkeln. Nej. Smoka. Jag smokar hus. Eller uppe mitt. Bra. En till. Fortfarande två. Fortfarande två banor. Nej, 76. Jag droppade, tror jag. Bra. En till korta. Bra. En till korta. Bomben ligger av alltså. Mitt. De kan gå runt långa. Båda korta, yeah. Båda korta. Jag går korta. En sight och en korta plant. Han gick mot korta. En där. Korta sight. Bra, korta död, sista sight. Sista sight, bra grabbar. Ja, kör. Bra grabbar. Till höger ligger av. Just det man ska göra när någon står där åsvinkeln. Smyga fram, nej. Krypa. Mm. Joe Black får droppa. Ja, typ. Inte har en eller? Skulle du... Ah, du får droppa, ja. Robin. Vad säger du? Droppa. Ja. Lägger du en fyra. Nu droppar du, det är ett vapen, Arvid. Ja, men ligger skulle inte du ha det? Nej, det är ingen bössa. Jaha, vad fan, jag trodde... Har du ingen bössa? Ja. Grön har ingen bössa. Jag trodde inte alla skulle få. Jag vet inte om jag är inne i droppan, nej det är för sent. 5-7. Nej men han, det ligger en. Hur fan fick alla så jävla mycket pengar? Robin hade. Ska jag smaka här då? Skita det. Lägg. Mm. Jag ligger en flash. Mid second. Ja. Yeah. Jag flashar också. Och någon failar smoke eller om du har tänkt? En i smoken. Uppe. Boiler. Men va? Jag kommer inte boilers nu med det här. Tänkar det. Det står så här på chatten, så är det så här: Make and Carnage har öppnat röstchatt. Vänta på att sheriffen har kommit. Sen står det Make and Carnage har avslutat röstchatt. Mm. Jag tycker inte det räcker med det, så här. Är det dags att jobba pool eller? Borde köpa alltså. Ja. Du kan droppa typ en MP7, va? Du kan köpa en MP. Ja, dubbel X. Droppa en MP9. Tack. Spelar du två lång? Stå i hörnet du. Mm.
Bra att höra. Han är bil nu. Ja. Känns smoke eller? Alltså smoke så fort de smokar. Okej. Okay. Jag har inte koll på boiler nu. Jag vet att de dubbelnejdar med här. Smoka nu, smoka nu. Ja, jag rött, råttar. Upp. Kommer flasha pool. En är dinkad alltså, bra. Jag kommer flasha pool. En till. Pool flash. Minus 90 på han. Sorry Alex. Ja, vad fan. 90 mörka, Arthur. En i pool. En i mörka, en i mörka. Antingen. Ja, 50 på en. Okej. Okay. Han var upp. Jag tror inte jag vet att det är där. Jo, han såg han uppe. Han stod med, han såg ju uppe på lådan, så han ner. Det är bara får sig, eller? Nej, nu räcker. Antar jag. Ja, köp sista. Kör 4B och du en, ensam av ni. Ligger en 5-7 till den. Stärka pool eller? Ja. Vi kör en pool stark. Yes, kör Astral. Någon kommer du skicka där alltså. Han kommer dra en shoulder piece sen kommer han bara. En i hus. Smoke, yeah, smoke. Nej. Nu kör den. Dead mid. Bra. Tre mid. Vi rotar med larven, kom. Långa, kloss. Två jättelånga, 63. Död långa. Bra. Ta vapen. Mm. Fast nu borde vi egentligen gå B. Mm, jag går bra. Två av dem, tre. Smid. De är B. De är inne B? De borde vara B alltså. Ja, nu blir det B. De eldar ut sig själva. Pol. Vi kommer från banan. Bra. Snyggt. De har fortfarande inte plantat alltså. Ta mig. Bra. Bra gubbar. AWP pol. Snyggt. Nej. Örat Kjelle hälsar. Vem fan är Kjelle? Kan jag få dra sista runda? Kör åt den. Vad fan är Kjelle? Bra Örat. Riktigt bra runda. Det var fan magiskt. Kan du boosta Örat? Ja. Pika eller? Kroppar. Jag är låg. Jag små. Han tryckte. Jag småkar åt det. Mm. Mid, snyggt. Bra trade. Ser åtta eller? Nej, samma du. En är här. Två, jag har en. Det är en ny smoke där på kartan. Smoke B. Ja. Molo B. Smoke CT, flash CT. Är det mina? Nej. Nu är mina. Nu är mina. Där dog jag. Två tryckare. Den är höger. Wow. Det är en noob jävla sett sida alltså. Ja. Tufft. Den är tuff. För att lite försöka pika då. Vi... Ja. Början rundan. Ja, faktiskt. Det är sådana grejer som man måste steppa upp på.
Så jag, jo, jag trodde jag skulle få en flash där. Det fick jag inte. Ställ dig slow. Du borde ha flashat mig eller som jag vill pika. Jag flashade. Nej. Jo. Håll bara banan push. Trycker, kommer. Nej. Men vad fan följer du inte med för? Man går inte där. Så odudlig. För hundrade gången. Du springer alltid ut och dör korta, jag fattar inte det. Jag måste sagt i alla fall 40 gånger att man ska gå långa till CT för att sen gå ben. Det smakar CT. Mm. Kommer man långa alerts? Nu bara... Så blir det svårt för dem att rotta. Han sa det uppe i gickar. Bra. En till, en till. Vems är hem där? Ruinsen. En dark lead gick in i elden. Det är bra. Han har bombar. Ja, jag vet, vi måste göra någonting. Ja, men det är bra, det är bra. En CT kommer pusha. En in i ruins. CT ruins. Oh, banan också, banan. Minus. Kuken! Synd. Fan, vi har bara det ibland, alltså det är mycket fucker. Är den bättre nu eller? Ja, nu är det bra. Jag hade glömt att dra ut skiten. Hoppar B. Den är korta. En dubb B. Bra, nu trycker du. Vi borde ju egentligen chilla. Soffa lite, ta vapen. Han såg oss alla. Stå på shotgun. Två där. Då tror jag. En till. En second bakom. Ur George. Sight. Då har han bakom Norris. En bakom Tom. Ja. Ja, det är bra. Det är bra ekor, gubbar. Ja, det är bra, men de har sån jävla tur. De har sån jävla tur. Fan vad dåligt jag spelar. Det är lugnt. Nej, det är med. Nej, det är ingen. Jag håller upp. Jag ställer mig bron. Han rockar ju skin och grejer. Ja, värsting. Jag kan aldrig lägga och söka. Han är en hus. Varför? Jag tror han skulle haxa när han går mot bron. Han är mitt på sight. De spelar sight bara alltså. En långt bak lång och sen två sight förmodligen, pit sight. Så vad vill vi göra? Men vi måste ju få någon form av öppning någonstans. Kan ni gå A eller B? Men jag springer alltså. A eller B. Ni måste välja nu. Gå A. Korta död bra. En sight eller en sight, A eller B. Nej, två sajt. Jag hör dem korta. Nej, tror jag. Nice try. Blev dyrt för dem i alla fall. Ja.
kan köpa på det här. Ja. Vad sa du? Nej, så vi kan köpa på det här. Ja. Jag tror att jag smällar B. Eller långa. Jag såg den precis. Spikade du eller? Nej, hoppade förbi. Eller gick förbi. Från slope till mot B liksom. Flash mid. Jag vet. Du har halvt hoppade liksom. Två smokes lagda på B redan alltså. Mm. Där borde vi köra på snart. Lång, AVP lång. Mm. Flash mid tror jag. Varför pikar de inget? AVP lång. Ja. Jag kan lägga lång smoke, killar det. Bra. Ja, då. Jättebra, går det sen. Scout lång nu. Vi, ja bra. Bra, 4-2, chilla nu, samla ihop er. På taket, han sitter kvar, ovanför taket vänster. Han hoppar ner, minus 30 korta. Bra, korta då. 2-1. Jag dyker pit. Mm-hmm. Hålla långa här. Nej. Ja, nej, han gömmer sig mer. Eller han håller typ din close. Kan du hålla hans close eller? Om det har han. Shit, han inte fattar vad du menar. Han rör sig inte. Håller du moppe? Va? Håller du moppe? Så jag inte hoppar upp. Ja. Bra. Bra. Bra jobbar. Just det här måste köra efter en postplan. Två som bara sitta stilla som jävla idioter. Örätt, kan du droppa? Bra det. Nej, jag fick en. Jag prövar att trycka B. Jag droppar en. Ja. Så ni vet. Vad sa du? Ska du löpa B? Jag trycker B. Ja, jag löper B. Ja. De kan fan ha echo på den här så de är... Nej, vad dum jag är. Det var ett jävligt dyra runder. Jag köpte ner den AK. Va? Mitt B. Fy fan vad idiotiskt. En till. Öppna benen. De har en digel alltså. Skit och pika bara. Akta så kan mitt också. Så att de rottade den från... Bra. Död med... Ah, failade hoppet. Vi är appan nu. 94 på B. Minus 94 på B. Vi borde köra typ pitt i samma. Jag är pitt nu. Jag är pitt. Död bakom. Jag vill ingen shotta. Clear a sight. Smoka långa. Max 10 är 2 på. Flasha långa. Alltså jävla dumt alltså, jag bara råkar köpa den. Jag sa till mig, jag kastar den mot dig bara, här, ligger AK. Jo men jag satt ju till och med och duckade, såg när du kastade den. Jag vet. Det var bara sån totalt hjärnsläpp. Onekligen släpp. Tappar. Bra, asha. Sista här, 1 HP. Jag kan vända. Nice. Jag kan vända. Jag drobar. Köp inte en AK nu, OB, bra. Jasså. Jag kommer kliva upp långt banan. Se om jag kan få en pre-fire på honom. Mm. En boiler, akta bort på boiler. Ja. Och han hoppar förbi. Jag pushar second. Jag tror inte han har hunnit det.
Och han kan den. Nej, och står med deal korta. Okej, jag vet. Ingen mer. Det är han, men han har bomben också. Backa där. Försök ta av honom. Bra rätt. Bra rätt. Jättedålig. Nej, kort. Va? 70. Bra. Sista var B eller? Ja, han kan AK. Ja, låt han. Hoppsan. En peak alerts, peaka med. Han shoulder peakade. Va? Han shoulder peakade. Mm. Så bara håll mid lite så ska jag börja leta lite. Mm. Peaka samtidigt då, är du med? Mm. 1, 2, 3. Vänta, jag smakar sete. De kommer säkert flasha här. Långa. Nu smakar de. Ja, vi har B. Snyggt! Bra. Bra. Ett skutt benet tillsammans. Vänta, de kommer rota. Vi softar nu. Alltså. Mm. Softar lite. Alltså. De går ganska helt rota över den. Nu är det säkert två på. Flashar med. Jag tycker vi kör A ändå. Alltså. Vi har gjort ganska mycket ljud A ändå. Jag smortar långa då. Ja, jag med. Nu kör jag. Jag flashar sight. Ja. Jag har B. Sight the graveyard. Eller fan det, bra. Sista är lång tror jag. Sista är lång. Jag smortar långa. Jag fick värsta jag var lagg. Nej, jag också. Ja, han är långa. Bra. Nice. Bra jobs. Fick du också lagg eller? Ja, jag fick. Jag fick toklag precis när jag hoppade in. Ja. Så jag började spraya och så bara dog han. Men jag fick ultralag när jag sköt på en pit. Mm. Fillade skrivit lite alldeles. Bass, bass. Kan du måla B? Ja. Flash med. Han har boiler. Han är träffad. Han gick tillbaka, boy, där. Små korta. Det här är inte bra, vad gör han? Skit i det där, bro. Något sånt själv och Danne. Den var ju smarten, eller hört. De har ju skitvapen, alltså. Ja, han pikade typ ut bakom smarten. Få Douglas på. Ja. Yeah. Får ni inte köra en BX-skut nu? Det har gått mycket av nu. Ja, vi gör det. Jag lägger en popflash med. Hämta bomben. Okej, när ni är redo ert skut då. Jag smortar lång nu. Jag är redo. Kan du smaka koffer? Jag failade. Arvid. Jag smakar CT. Aha. Okay, jag är redo. Smaka. Ta bomben. Mm. Smaka nu, smaka direkt efter. Elda första. Jag målar 3. Flasha CT. Ser inget. Hacka boost också. Första. Upptäckt. Första och runes. Runes också, bra. Jag vet. Bomb ligger för ettan. En är close. Du har smokerat. Lägg bland. Vart kommer smorten? Runes dead. Bra. En CT, bra. Snyggt. 2-1. Jag backar lite. Sista CT, snyggt. Han droppade dig i örat. Bra löst. Fan, jag... Örat droppade du. Ja. Vad sa du vart?
Jag vet inte, jag visste att smoken fadade. Ja. Och precis då tänkte jag så här, bara, fan, tänk om man står här och inte ser Robin. Ja. Det gick ju bra. Ja, för fan. Nej, vad sa du? Flash, eller? Har vi min lyst? Nej, jag vet inte. Ja. Spänner en flash åt dig nu. Men det är okej, orkar. Dör, räcker. Kuren är små. Flashar nu. Ja, kom nu. Oha. Smoker ser till killa. Fucking jävla timing. En korta. Fucking. En var bakkorta, man kan gå fram nu. Nej, AV är lång, han blev inte vit. Har du smoke eller? Vem mot koffis? 81, 2, 5, coil. Man har så halva meningen. Man. Mm. Man får pussla upp lite för att förstå vad... Kommer det komma flash bakom mig? Så det tror du? Jag söker slut på flashen, så jag plockar upp den här smoke från hans lik. Åh, jag gissar inte nu så är det riktigt dåligt. Så du borde nästan bara gå och döda dem. Gör så dyrt du kan för dem. Elda första typ och bara... Jag måste lämna bomben. Ja. Ändå att lämna bomben ifall du skulle göra världens play liksom. Ja. Det är 15 sek, jag hade aldrig. Vi menar ju gå in och dö liksom, men inte bokstavligen. Ja. Chat peak mid nu då. Mm. De borde gå och söka. Jag flashar mid, jag flashar mid. Flash mid, är vit? Ja. Jag flashar mid, jag flashar mid. Smoke från lång. Kan vara gap höger. Jag är avväldad alldeles. Jag är inte med dig. Short AVP. En till B. Min 60, min 60 flash. Kommer du köpa? Jag smokar åt dig. Sight nu. Smart hopper. Flasha CT. Bra. En ruins, en ruins. Ja. Flasha ruins. Jag kan smoka ruins då. Jag smokar CT. Du kan stå där, du kan stå där. Va? Du kan inte stå på så obvious positioner. Boost. Boosten. Han har en bot. Half ass. Förmodligen. Ruins. Jag går på kontakt. Det är inte plantat för orange alltså. Nej. Ja, han. Han måste ha ruins. Bra. Alltså han träffade mig två gånger genom smoken och av en jävla nörden. Alltså Robin. Han dog. Jag menar inte att, alltså du kan ju stå där bakom. Ja. Men jag menar att du inte ska stå såhär i pikvinkeln. Ja, okej. För då blir det så obvious position att spraya på liksom, om du börjar spraya. Ja, jag levde ju fram till för tips i alla fall. Örat kan du ropa, örat kan du ropa. Du misstolkade tipset. Ja. Flasha mid. Han står och pikar. Smoke.
Om man backar på någon. Ska vi åka CT åt dig? Flash, mid. Mm. Chilla på den. Någon smart ut mig. Nej, minus 50. Vi smakar på till vänster. Där någonstans typ. Ska vi köra mot B eller? Ja. Jag smakar CT. Jag lägger CT. Okej. Jag eldar 3. Ta bort. Men va? Nu hör jag dig. Jag kan smaka CT. En är minus 50. 3. Ruins. Coffins. Pelar där. Coffins. Bra. Jag smakar min. Coffins. Nej. 42. Han har backat. Han dödade mig. För... 2 ruins. Jag lägger sett smak. Minus 50 på en. 2,50. Bra. En ruins. Bra. Nej, smoken sista, smoken. 50. CT. Ja, jag spelar bara. Du kan stå längre fram, polarna har vinkeln. Kan gå ruins. Han säger väl. Bra. Bra jobbar. Alltså jag försöker inte påvisa folk. Alla tre av hans polare bara löper in och han står i smoken och gömmer sig typ. Ja. Hade han bara gått på det kom bakom honom och dödat honom. Klassiska bitar. Mm. Nu tar han dem ett igen. Mm. Nej, de sparade den. De kommer nog gå för vikt. Så de absolut ett. Det här är aktivitet grejer bara. Flasha med. De som orkar med. Nej, oh my god. Han sköt mig i ryggen och så. Dead. Bra. Bra, Bojan. Flash B. Jag står sandbags. Minus 30 sandbags. Första sektor, minus 90. Alltså jag dör legit för att jag fått skott av en i ryggen. Alltså. Kör B nu då. Det är smart att det är. Säkert stark. Det går här istället. Enemy 90 på. Mm. Ja visst, det kan gå. Vem är, han kan ha pushat TS på oss. Ja. Han backade tillbaka till den sågan, men nu är det. Han tar ditt vapen då? Nej. Vad dåligt han för vapen? Deal. Sånt timing. En M4 på oss, ni borde gå, eller på B menar jag, ni borde gå. Ja. Ska jag då balkongen då? Vänta på mig. Ja, gör det. Ställ dig korta bara så att du inte står för många. Man har förmodligen hört han springa bak. Okej, tårgande. Den bollen är broken. Flashar site. Vet du det? Graveyard, boom. Bra. Snyggt. Planta safe. Polen har lång. Polen har någon. Okej, då ska jag hålla en lib. Snyggt. Arch. Sista minus. Han har AV nu. Sista minus. Ingen. Han är lång. Så var jag med. Mål är för långa. Hårtlar mål då? Ja. Han går för. Tror du? Nej, jag sparar. Nej. Han sparar. Säg bara visst, till sista. Jävla är det här, eller? Ja. Ja. Det är fan värt jagen. Vi har pengar. We are going to do this. Ska jag lägga någon eller? Kan du måla B örat? Jag tänkte gå upp det innan nades. Du måla nade upp banan, jag tror han kommer pika där. Vill du ha en flash bakom det eller? Jag kan lägga upp till spawn. Ja, jag tror de kommer picka. Ja, den var här. Ja. Han tyckte jag hade avskott. Ska jag lägga CT? Jag lägger CT, chilla. Död, ja. Snyggt.
Ja, deras top players. Ja. Det kan ha varit... Viktiga killar, vet du. Psykologiskt viktigt. Det var AV här, alltså. Kan du long smoke, jo? Nej. Vi lägger bara varsin, vi lägger bara varsin. Kom här, stå här. Död hus. Ja, nice. Kör, kör. Jag flashar ut skorsten. Jag går nu. Min boiler. Molla broken. Sight. En är på sight. Död long. Ja. En är sight. Vänta på smoken, bra. Sighted. Jag smokar korta. Fucking vinst, gubbar! Nice. GG. Fan vad enkelt! Ja, bullsa. Jag får ofta highest headshot percentage.